Så jag sitter i TV4s nyhetsmorgon och pratar om min allra första soloshow som heter Under ytan. Och säger så här, jag är så trött på det här livet jag lever. Jag är trött på att vara singel och gå på massa kändisfester och dricka massa gratis sprit och ha one night stands. Jag är trött på det, jag vill inte leva det livet. Jag vill ha barn, jag vill ha en familj. Och dagen efter så får jag ett mejl som jag aldrig kommer glömma. Det var från en småbarnspappa. Skrev han så här: hej Mårten, lust att byta liv med mig? Du verkar känna ett sug efter att aldrig någonsin sova, ha matrester och spyor över hela kläderna och vakna upp och ha någon jävla leksak i stjärten. Då svarade jag, skrev att faktum är att våra liv är inte så olika som du tror. Det är bara det att aldrig någonsin sova, ha spyor och matresterna på kläder och leksak i stjärten, det är vad jag kallar en bra fredag.